Ja, det är ju massvis av festivaler här i Sverige i sommar. Jag vet att du har räknat, Anders, eller hur? 973 stycken närmare bestämt. Det är så, ja. Ja, det är klart. Och Hojrock finns det i Västervik. Hojrock i Västervik, och vår reporter Danne har varit där. Hej och välkomna till Västervik och Gränsö slott och Nordens största hojträff. Här träffar du motorcyklar från hela Norden. Vi är 7000 cyklar, 14 000 besökare. Vi har en stor fest, internationella och svenska artister. Vi har stor kortege på flera tusen cyklar. Välkomna sommar, 26-29 juli 2012. Hojrock, Anders. Ska du dit? Ja, jag kanske åker dit. Frågan är om jag åker på riktig hoj bara. Jag hade ju en, inte Syndapp, inte Gilera, inte Push Dakota och inte en Yamaha, utan vet du vad jag hade? En Harley? Nej, jag hade en enpetare. En riktigt, riktigt ful Chao-moppe. Vill du åka med? Ja, självklart. Då får du sitta fram där i mitten. Ja, jag gör det. Ja, jag kan köra igen ändå. Ja, lätt, lätt. Och vet du vad, då kan vi åka också vidare i Västervik runt och kika lite. För lite senare så kommer ju Visfestivalen i Västervik igång också. Jack Demian är där, eller Lars Demian menar. Utan Lars Demian, Jack Vresvik och massa andra artister, bland annat Timbuktu också. Och där sitter man och har picknick och bara myser. Mysigt, mysigt, mysigt. Hojrock och lite Visfestival. Där har vi det. På hojen. Ja, sen har vi också Way Festival, kolla mitt hår. Vad hade vi för något? Vi har en rolig Way Out West. Way Out West i Göteborg, som vi pratade om faktiskt förra programmet. Men du gillar det, eller hur? Ja, det är klart. Blur kommer, Refuse och ett band som spelar lugn och väldigt, tycker jag, mysig musik. Bon Iver, det är mina nya idoler. Jag kommer faktiskt befinna mig själv nere på Way Out West. Ja, kan ni få en titt på mig? Det är ingen entré, det är gratis. Det här facet är extremt gratis. Det är bra, du får gå dit och rocka på.